Vatten är en förutsättning för liv på vår ö, för människor, djur och växter. Det finns ju bara där, på fönstret, i våra sjöar, i havet. Vi använder vatten hela tiden i våra liv. Närhet till vatten har i alla tider varit en avgörande faktor för var människor valt att bosätta sig. Ingenstans märks det bättre än på en ö. Och på Gotland har vi nu historiskt låga vattennivåer. För att klara vattenförsörjningen på ön är regnet det som betyder allra mest. På grund av ett varmare klimat kommer vi få kortare regnperioder än vad som är normalt på Gotland. En stor del av regnet rinner av på ytan och tillbaka i havet. Bara en mindre del filtreras ner genom jord och berg och bildar grundvatten som vi kan dricka. Under hösten, vintern och våren får vi mer regn än avdunstning. Och det är under den här perioden som grundvattnet bildas. Under sommaren, när det är varmt, avdunstar nästan allt regn. Och det som ändå når marken tar växterna upp. På sommaren bildas i princip inget nytt grundvatten. Och när vi har som minst med vatten ökar behovet som mest. Befolkningen på ön växer till med sommargotlänningar och turister. Industrin och jordbruket behöver vatten. Och på grund av det varmare klimatet har vi en växtsäsong som blir allt längre. Alltihop leder till att vi får ett underskott av vatten på Gotland. På vår ö har vi ganska tunna jordlager och en kalkstensgrund med många små sprickor. Vattnet transporteras snabbt och långt genom sprickorna. Berggrunden får det svårt att lagra vatten. På fastlandet tar det flera år för regnvattnet att nå grundvattnet. På Gotland kan det ibland bara ta några timmar. Det betyder att vi har större risk att få med föroreningar i grundvattnet eftersom regnvattnet filtreras för snabbt. På Gotland får ungefär hälften av befolkningen vatten från det kommunala vattenledningsnätet. Den andra hälften har enskilda vattentäkter och brunnar. Har man egen brunn är det viktigt att kontrollera kvaliteten på vattnet ofta. Vår ö var från början täckt med våtmarker. På 1800-talet växte befolkningen snabbt. Och för att få mer jord att odla på dikade man ut många våtmarker. Våtmarkerna är väldigt viktiga eftersom de hjälper kalkstensgrunden att lagra vatten och låter det filtreras långsamt ner till grundvattnet. När de är borta finns det inget som kan hålla vattnet. Och mer än hälften av våra våtmarker är nu utdikade. Prognosen för framtiden på vår ö är att vi kommer att få regnigare vintrar och varmare, torrare somrar. Vilket gör att vi kommer att få räkna med vattenbrist oftare. Vattnet är allas fråga. Rent vatten är en ändlig resurs. Det finns inte hur mycket som helst. Att ändra på vardagliga sysslor, som att duscha istället för att bada, stänga av kranen när du borstar tänderna och samla regnvatten till trädgården, gör mer än man kan tro. Att säkra tillgången av vatten på Gotland kommer bli vår största utmaning, både nu och i framtiden. Och alla sätt att spara vatten är bra. Spartips och mer info finns på gotland.se/sparavatten.